Jag tror det. Förlåt. Hej och välkommen till dagens video. Jag har spelat lite grann. Jag trodde att jag spelade in. Fast det gjorde jag inte. För att jag ska ta och gå igenom vad vi har gjort. Nu ser jag att vi har kokat lite mat för att de var hungriga. Och vi har lite mat kvar att koka. Och jag sa också att vitlökar kan man inte koka för tillfället för att vi har inget kök. Sen om ni kommer ihåg i förra avsnittet så blev vi attackerade så att hela den här blev helt förstörd. Så att vi fick bygga om den från början. Så nu har vi byggt upp den. Gjorde vi, eller jag, men att jag inte spelade in för att jag råkade. Jag trodde jag spelade in för att jag inte gjorde det. Sen har vi lagat mat. Jag har gått runt lite och sagt vad vi ska göra. Och det är mycket i dagens avsnitt som handlar om att vi ska försöka uppgradera de här grejerna så att vi kan låsa upp farm. Och då är det stenar som behövs. Ursäkta. Och det behövs det två logs. Så jag tänkte börja hugga ner den här. Så de har lite tjocker att jobba med. Sen skulle vi behöva ha en till som faktiskt håller på med stenen. Trycka kallen. Finns lite mer lång. Sen är det ju stenar vi behöver ha. För stenar är det här vi lägger. Och som ni ser har vi inga stenar. Och eftersom att vi inte har någon just nu som hämtar stenar och sådär, så jag har, precis, jag kallar till någon, så är jag gör det åt dem. Som ni ser, de här stora scenen så måste man bära tillbaka.
Vi har visst en som hugger sten. Hon var fan inte hugger sten då. Som ni ser så börjar det bli mörkt nu. Så. Nu har vi lite mer stora stenar. Long sticks. Som jag ser ibland så fastnar de upp ner i luften. Då gick min första yxa sönder. Vi lägger den stora. Så. Och som ni ser nu så sover de flesta. Och en som jobbar natt. Annars sover en, två, tre. 4 och 5. Du har ingen mer som jobbar natt. Som ni ser ibland så kan, och då kan det vara för att det är fullt som ni ser. Och då kan vi ta och koka lite svamp så att de har mat tills imorgon bitti. Även fast det finns gott om mat. Vi kokar lite svamp. Sen så behöver vi dricka lite vatten. Jag kommer ta en svamp för att jag är hungrig. Jag ska dricka vatten sen. För att man kan faktiskt dö av törst om man inte dricker. Och så hör ni också att vi har massor med kaniner nu i bakgrunden. Så. Och så ska jag hämta vatten och det har vi faktiskt här. Och det jag gör, det fyller faktiskt på min den här grejen som jag hade filmat från början. För då räcker vattnet lite längre. Så. Och jag funderar på om jag fortsatt ska gå och hugga lite mer sten. Se om jag hittar någon blå.
sten. Vi behöver blåa stenar för att kunna. Och som ni ser så funkar inte den där blåa stenen. Jag vet inte vad som har hänt med den, men något. Jag tänkte kolla vad alla är signade till. Barax, den är bilder, stenkappen, works of water. Så egentligen så tillfället så är alla kopplade till någonting. Men det skulle inte skada och ha en som bygger också. Så det skulle vara bra om vi fick kanske någon som bygger som jobbar på natten. Vi ska se om jag hittar några blåa stenar. Där borta ser jag en sten. Det är väldigt lång väg att gå, men ibland så blir stenen väldigt längre bort. Och då jag behöver hitta två stycken blåa stenar. Och som ni ser, ibland så kommer det upp att man är skadad. Och då är det inte så bra att fortsätta jobba, för det tar en liv. En blå sten, och vi kan alltid ta med den här små stenar. Kan vi göra. Och så kan man först kolla. Så. Nu ska vi se om vi hittar någon mer blå sten. Här hittar jag en till. Hej Kiran! Hackar. Och nu som ni ser så blir det dag. Som ni ser har vi ganska mycket sten och så nu. Så nu ska vi komma faktiskt gå tillbaka till basen. Och vi är här och basen ligger ungefär här. Det är lång väg tillbaka. Det går snabbt och svinga av, man vet vad man ska. Och jag kommer faktiskt ta med mig lite fiber som vi har. Och självklart kommer jag låta er. Jag kan sätta på de här små stenarna. Som ni ser är den också trasig. Den måste repareras.
Och som ni ser så måste den här också repareras. De behöver faktiskt rep. Och jag kan göra 2 stycken rep. Jag gör lite fler så. Så håller faktiskt på E när man reparerar. Så. Och så ska vi hitta den andra som behöver repareras och det var den här. Och som ni ser nu så är det bara stora stenar de behöver ha. Men tack för att ni kollade på dagens video. Glöm inte bort att gilla, dela, kommentera, prenumerera. Skriv gärna i kommentarerna om ni vill se något annat sorts spel eller något sånt liknande. Det finns många spel att välja på om runt om i världen. Och jag är uppe till att fixa flesta om helst om nya spel eller något sånt. Men spelar jag helst inte vill testa ett skräckspel. Men övernämnda spel. Och olika sorter sådana. Bilspel. När man bygger grejer, simulationer eller något sånt liknande. Jag uppskattar verkligen alla som är här och kollar. På alla mina videos. Och följer mig på min YouTube. Men tack för idag. Så ses vi nästa gång.